Varmt välkomna till det sista nyhetswebinariet innan sommaren. Kul att vi har så många tittare med oss här idag och varmt välkomna till alla er. Vi kommer ge er en uppdatering under en halvtimme för den globala världsekonomin från Jakob Grapengiesser i Moskva till Peter van Berlekom som är en global förvaltare till Staffan Östlin som kommer prata om de nordiska marknaderna. Och sist men inte minst så har vi med oss Anders Borg som kommer ge sin syn för världsekonomin. Och det är mycket som händer just nu på marknaderna. Vi har sett en inflation i USA på drygt 4%. Vi har också haft skakiga marknader under den här tiden på grund av oro för inflation och räntehöjningar. Trots det har många bolag rapporterat över förväntningar. Cirka 80% av bolagen har rapporterat över förväntan, men bara hälften av bolagens börskurser har reagerat positivt efter rapportsäsongen. Och vi börjar med att bjuda in Jakob Grapengiesser som är partner och ansvarig för förvaltningen för våran Ryssland och Östeuropa fond. Han har över 20 års erfarenhet av att investera på tillväxtmarknaderna. Varmt välkommen Jakob. Tack så mycket. Vad är din syn på marknaderna och då framförallt tillväxtmarknaderna just nu? Alltså, synen är ganska positiv tycker jag. Tillväxtmarknaden handlas i snitt på P14 med förväntat 47% vinsttillväxt i år. Det känns väl som en ganska rimlig tycker jag, eller till och med kanske låg värdering. Samtidigt i världen så har vi ju centralbankerna som har printat 4 gånger mer pengar under den här krisen jämfört med finanskrisen 2008-2009. Så det är klart liksom att de här pengarna ska ta vägen någonstans, och tycker vi liksom att den uppenbara tillgångsklassen här är väl aktier globalt sett, men även tillväxtmarknader, och tillväxtmarknader blir ibland lite högre beta då på globala marknader. Jag vill dock direkt nämna att den stora risken här och det stora frågetecknet över sommaren kommer vara inflationen. 4,2% som vi såg i USA, det är högt. 2008 hade vi 5% som på toppen inflation. 1990 hade vi 6%. Jag tror inte att det är otroligt att vi ser att den amerikanska inflationen går upp till 6-7%. Det skulle vara högsta nivån då sedan 1983. Mm. Så att om vi tittar lite grann på de underliggande faktorerna, varför jag kastar runt de här siffrorna som är väldigt, väldigt höga. Till exempel har vi stålpriser upp 76% i USA i år. Men de är upp som början av förra året och innan covid 160%. Timmerpriserna är upp i USA är det här då 60% i år, mer än 200% på 1,5 års sikt. Europa är nog inte upp lika mycket. Oljepriset upp cirka 30% och så vidare. Så det är klart liksom att det vore inte så konstigt om det här liksom spreds in då vidare in till inflationen. Jag bara inblicka här lite grann, för du var inne på det att vi ser högre råvarupriser på timmer, stål, olja till exempel. Om man tittar på vår Rysslandsfond så den är ju upp 19% i år. Vi är faktiskt nummer ett på den ryska marknaden just nu, och vi ligger också 6% framför index när det gäller avkastning. Är det här positivt för den ryska marknaden med så här höga råvarupriser? Vad säger du där, Jakob? Ja, men absolut är det det. Som du sa, alltså, ryska börsen är upp betydligt mycket mindre än råvarupriserna. Om vi tar lite konkreta exempel här, så jag nämnde stålpriserna. Ett ryskt stålbolag annonserade igår att de ska höja priserna nästa månad med 25%. På en månad 25%. Om vi tar denna månads stålpriser, så handlas ryska stålbolag med någonstans en direktavkastning på 25-30%. Det här är
utan nästa månads prisuppgången. Vi vågar nästan inte stoppa in i modellen för det skulle vara så pass höga siffror så ingen skulle tro på oss. Sen klart vi ska vara realistiska, stoppriserna kanske kommer hålla sig på den här nivån, sen så kommer de gå ner lite grann i slutet av året. Men som sagt, kvartalsvisa utdelningar, 25-30% direktavkastning. Jag har aldrig i min karriär sett den här typen av siffror. Men vi har många bolag i Ryssland som ligger på över 10% direktavkastning och index ligger ungefär på 9% direktavkastning. Så det är klart att det är inne direkt den ryska börsen, dynar vår fond som har ungefär kan man säga en tredjedel i metallbolag av olika sorts. Vissa av dem också som producerar metaller som behövs för omställningen till förnyelsebar energi, till exempel nickel då för batterier i bilar och så vidare. Men för du brukar säga det. Jag menar, vi har ju sett en fantastisk utveckling på den ryska marknaden och för våran fond. Men hur ska man tänka då som investerare i tider av inflation? Är Ryssland en bra marknad att investera i? Jag skulle säga så här, generellt så ska man nog tänka lite grann på råvaruaktier och så kallade value stocks, som värdeaktier. De kan i vissa fall vara så samma sak. Men det finns väl även banker, telekom och så vidare anses också vara value stocks. Men som marknad sett så skulle jag säga att Ryssland är liksom världens bästa value market med mycket råvaruaktier. Så det är klart liksom om man tar en liten bara top-down allokering av sin portfölj och man vill ha lite skydd mot inflationen, då är Ryssland absolut den bästa marknaden. Och vi har väl börjat se det till viss del. Liksom. Marknaden har börjat ticka upp här, framförallt den senaste månaden. Mm. Och vad har ni gjort i portföljen då? För det har ju gått fantastiskt bra, mycket bättre än index. Och vi är nummer ett i världen just nu. Har vi viktat om då portföljen mot mer value-aktier? Jag skulle säga så här, att vi har viktat om portföljen mot de här råvaruaktierna jag nämnde. Samt då bolagen som producerar metallerna för omställning till förnyelsebar energi. De har gått väldigt bra de här. Vi har sålt dyra techbolag och vi har köpt lite billigare tech eller fintech snarare bolag som också har gått fantastiskt bra. Mm. Så att vi har varit ganska aktiva i portföljen. Och det här har gett då, stor överkastning mot index och mot andra konkurrenter. Men jag tycker liksom att caset är att det kommer komma fler investerare till den ryska marknaden. För ett år sedan, eller för en månad sedan, så talade vi om stridsvagnar vid den ukrainska gränsen. Vi talade om Navalny i fängelset som hungerstrejkade. Idag talar vi om när ska toppmötet mellan Biden och Putin äga rum. Och för två dagar sedan så tog man bort den första sanktionen mot Ryssland. Och det är första gången att man har tagit bort den här sanktionen mot Ryssland. Mm. Så att det ser helt annorlunda ut på den geopolitiska fronten, vilket jag kanske tror är den stora förändringen egentligen. Just det. Ja, men spännande. Det låter ju väldigt positivt för Ryssland då. Jag menar, vår Östeuropafond har ju också gått väldigt bra i år. Men om man tittar utåt då på mer österut, på tillväxtmarknader österut, vad tror du om läget där? Kan du säga någonting om tillväxtmarknader, Kina, Asien, frontiermarknaderna? Har du någon hussyn som du kan dela med dig av? Jag tror att vad vi har gjort i vår sådana globala emerging markets fond, det är att där har vi har helt enkelt varit lite försiktiga. Vi har sålt ut i stort sett helt och hållet av sådana här mellanstora techbolag som fortfarande är högt värderade även om de har kommit ner en bit. Men jag skulle nog säga att de stora techbjässarna i Kina, så som de i USA, är väldigt rimligt värderade. Jag kollade upp här och Alibaba till exempel handlas på P/19. Vilket med god tillväxt som hyfsat liksom billigt eller rimlig värdering för den typen av aktier. Så att vi ligger väl kvar i den typen av aktier. Och sen har vi då försökt öka på kanske lite mer på värdesidan. Ja, men stort tack Jakob. Kul att höra att Rysslandsfonden går så fantastiskt bra.
Då tackar jag dig och hälsar Peter van Berlekom som är ansvarig för en global fond hos oss i Spiria. Peter van Berlekom har lång erfarenhet av portföljförvaltning och i Spiria-fonden, om man tittar på den offensiva, är upp 13,3% i år, vilket är ungefär 3% bättre än ett världsindex. Och här ligger vi faktiskt också i topp när det gäller avkastning jämfört med konkurrenter. Välkommen hit, Peter. Tackar. Vi har ju sett, jag såg senast igår större investerare som till exempel Investor som säger i DI att man är att man står redo med en stor kassa för att när det blir köpläge och börskrasch så vill man stå redo att kunna köpa bolag till en bättre värdering. Vad säger du, Peter? Vad tror du om en blivande börskrasch? Är det någonting som du tror att vi står inför? Ja, generellt sett så tror jag att det är väldigt sällan vi ser de här krascherna. Och senast var vi ett oväntat event och det var ju förra året med pandemin. Så jag säger nej, sannolikheten är väldigt låg. Och det är lite så vi sköter förvaltningen. Vi bygger ju snarare på sannolikheter. Sen om jag är mer eller mindre orolig, det är ju ointressant. Och det som bygger upp det är ju utvecklingen i bolagen. Och just när det gäller kvartalsrapporter har de ju varit väldigt starka. Och så länge ekonomin utvecklas i rätt riktning, ja, då behöver man inte vara speciellt orolig, i alla fall för företagen. Sen, självklart, så kan det komma in störningsfaktorer. Det kan vara inflation, det kan vara högre räntor och hur det påverkar sentimentet. Och det vill inte jag utesluta, men generellt sett så är det sannolikheten låg för en börskrasch. Normalt så händer det när man minst anar det. Yeah. Och så finns det väldigt mycket pengar där ute. Ja, yeah. Just det. För det får man ju inte glömma bort trots allt. Jag var inne på det lite grann inledningsvis. Att vi har ju sett många bolag som rapporterar faktiskt över förväntningarna. Trots att det är väldigt högt ställda förväntningar. Men det har inte riktigt avspeglats i börskurserna. Vad säger du där, Peter? Kan du kommentera kring rapportsäsongen som har varit? Ja, lite tror jag att själva ekonomin och vinstutvecklingen ska gå i fas med förväntningarna. Och förväntningarna var höga, man överträffade förväntningarna och bolagen har gått bättre än vad man har trott. Och då blir det ett litet vakuum, en period, man måste helt enkelt växa in i börskurserna. Och det är väl det som sker nu. Ekonomin går ju exakt som vi har trott. Och med stigande vinster. Men värderingen har varit och är på sina håll relativt sett hög. Så det är de här balanspunkterna som gör det så svårt. Sen från inledningen av året där det var en otroligt stark marknad så kan man väl vänta sig en lite lugnare utveckling just att vinsterna ska komma i kapp. Och så länge vi ser det så är inte jag speciellt orolig. Sen ska man aldrig utesluta korrektioner och det är ofta flödesstyrt och man ser ju vad som händer med kryptovalutor och hög volatilitet. Så perioder av oro, de kommer alltid att finnas men jag skulle nog vara relativt sett lugn här. Ja. Och som Jakob var inne på, han var inne på just inflationen, att den är rekordhög i USA. Hur påverkar det hur vi agerar i portföljerna? Ja, det gäller ju att hitta de här balanspunkterna och också ha en exponering till de bolag som så att säga gynnas av den utvecklingen och säg de risker som finns. Så vi försöker ha en balans mellan snabbväxande teknologiföretag som i vissa fall har lite hög värdering men fantastiska marginaler och som gynnas av de här megatrenderna. Men även lite mer defensiva eller ska säga value-bolag. Och de återfinns i andra sektorer. Det kan vara inom hälsovård, läkemedel, det kan vara inom detaljhandel. Så att
hitta balanspunkterna, det tror jag är nyckeln och det har vi jobbat med under ett halvårs tid för att få en helt enkelt en bra portfölj. Ja, så du säger hitta balanspunkterna, fokusera på kvalitetsbolag. Kan du lyfta fram något bolag då som du gillar i portföljen? Ja, ett bolag som vi har haft i portföljen under det senaste året, det är ju det holländsk-belgiska Ahold, livsmedelsdetaljhandel, alltså motsvarande ICA i Sverige. Ja, de ägde ju faktiskt en stor del av ICA för ett antal år sedan med en stor exponering i USA med starka varumärken i kedjor som till exempel Stop and Shop, Food Lion och naturligtvis stora i Benelux. Och det intressanta är att de gynnas ju av en bättre tillväxt och konsumenterna kommer tillbaks. För det är ju mer än livsmedel och har en bra vinsttillväxt, bättre marginaler och en väl underbyggd värdering så alla stjärnor lyser rätt. Och sen så får man se hur aktiekursen går, men den har ju varit inte speciellt stark i år. Så det är en underskattad god tillgång som dessutom kommer väldigt starkt på e-handel i olika segment. Och då tänker jag inte på livsmedel i första hand. Och då särskilt i Nederländerna och Belgien. Så mycket intressant bolag som vi har ökat upp i positionen under senare tid. Ja, men stort tack för att du var med oss idag, Peter. Nu vill jag hälsa Staffan Östlin välkommen. Tack så mycket. Vi har Staffan med oss här idag. Han förvaltar hedgefonden Adrigo Small & Midcap. Adrigo Small & Midcap har avkastat ungefär 93% sedan start 2017 och 21% årligen. Och jag skulle vilja börja med att berätta, för du har ju lång erfarenhet av både förvaltning och trading. Kan du berätta lite kort om din bakgrund? Absolut. Jag började i finansbranschen 1987 kan man säga, som analytiker och jobbade som analytiker i nästan 10 år, följde både småbolag och större verksamhetsbolag som Scania, Volvo, Atlas Copco och så vidare. Sen spenderade jag 8 år i New York och jobbade mot den amerikanska marknaden och marknadsförde nordiska aktier. Ja. Och sen flyttade jag hem och var ansvarig för aktiestrategi även inom Handelsbanken och har de senaste 10 åren skött småbolagsfonder. Just det. Och vi har ju sett, om man tittar just på småbolagsfonder, så har det ju faktiskt kommit en hel del nya bolag till börsen. Vi har ju sett till exempel Rugvista som vi gick in i, men även Hemnet är ett nytt bolag som kom till börsen här för ett par veckor sedan. Skulle du kunna kommentera lite grann om IPO-marknaden just nu? Det har ju varit enormt het senaste året kan man säga och åtminstone vad man kan se fram till midsommar så kommer det vara fortsatt väldigt stridström av bolag till börsen. Mm-hmm. Både den svenska börsen, norska börsen framför allt. Då. Mm-hmm. Så att det här som jag pratade om inledningsvis att börsen är lite skakig, det gäller inte IPOs. Alltså då måste man ju ändå vara ganska positiv att få utveckling. Man kan säga att IPO-fönstret är öppet fortfarande definitivt. Ja. Och då vill ju många passa på. Och det är klart att man vet inte hur det ser ut efter sommaren. Så att alla vill ut innan midsommar ska jag säga. Ja, okej. Och då tänkte jag också, hur tänker du då kring den här inflationsoron som vi var inne på? Både Peter och Jakob pratade en del om inflationen. Är det någonting som du fundera på när du investerar i? Jo, men det påverkar hela börsklimatet kan man säga. Och vi har ju sett de stora sektorrotationerna som har varit under våren och som har varit ganska tvära kast också. Så att, absolut, och vi har ju sett att en del tillväxtaktier har tagit oerhört mycket stryk på grund av räntor och oro och inflationsoro. Så att, absolut, det är någonting som vi följer med spänning. Sen vad som kommer, det är väldigt svårt att säga om, men jag tror att det finns en risk i alla fall att vi kan få se den här inflationen. Alla har varit överens om att vi kommer att se en kortvarig ökning av inflationen, men det kanske finns en risk att det blir lite mer långvarig och då hur aktiemarknaden reagerar. Men vad har ni gjort i portföljen då, mot bakgrund av det här? Är det något som ni
Ja, men vi har agerat på. Ja, men vi har nog skiftat över än mer mot, ska vi säga, stabila bolag. Till exempel det största bolaget, det är det största innehavet, Bergman & Beving till exempel, som vi har ökat, fortsatt att öka i. Och där ser vi, bolag där vi verkligen har en grund att stå på, en lönsamhet idag att stå på och så vidare. Ja. Och kanske är mer försiktiga med bolag som har vinsterna långt fram i tiden. Just det, ja, men det låter ju klokt om det är tiden med inflation. Okej, vad tänker du då? Om vi ska gå tillbaka och prata lite om just om IPO-marknaden och vi gick in i Rugvista. Kan du berätta lite grann kort om Rugvista? Vi var inne på det nu senast när vi hade senaste sändningen. Men hur har bolaget utvecklats sedan dess? Bolaget har ju fortsatt att leverera fantastiskt starka siffror för första kvartalet med en tillväxt inte bara i Norden utan framförallt i DAC-länderna i Tyskland och tyskspråkiga länderna som var fantastiskt stark. Och där finns det fortsatt, som vi var inne på, penetrationen är väldigt låg när det gäller onlineförsäljning av mattor. Så att, spännande att följa det här bolaget framåt. Mycket spännande ett bolag som man faktiskt kan känna sig väldigt komfortabel att vara långsiktig ägare i. Just det. Tycker jag. Stort tack Staffan för idag för att du var med. Tack så mycket. Ja. Tack. Nu har vi hört alla förvaltare prata om marknaderna från öst till väst. Så nu vill jag bjuda in Anders Borg som ska ge sin syn för världsekonomin. Varmt välkommen Anders. Tack så hemskt mycket. Nu har vi hört Anders, Peter och Staffan berätta om läget för marknaderna. Och hur tycker du man ska tänka då som investerare med den här informationen? Ja, det är ju lite komplicerad miljö. Vi har en väldigt stark underliggande tillväxt i världsekonomin. Vi har sett fantastiska resultat från bolagen där intjäningen förbättras starkt. Samtidigt är det mycket som är prisat. Vi har haft en fantastisk utveckling på aktiemarknaden. Det är väl lite mer så i USA får man säga, där PE-talen och värderingen har gått upp väldigt kraftigt, medan vi väl rätt brett i Europa ser att vi fortfarande ligger på mer normala nivåer. Och tittar man på emerging market får man nog till och med säga att det fortfarande är rätt måttliga värderingar. Mm. Så jag tror att man här ska ha en strategi där man är tungt investerad i aktier. Det finns egentligen inte så många alternativ när det gäller tillgångarna. Ja. Jag tror dock att man kanske behöver vara lite mer värdeinvesterad så att man har verkligen bra case. Den typen av aktivism som Staffan och Peter och Jakob håller på med, att liksom hitta bra bolag som har bra tillväxt men ändå lite bättre värdering. Det tror jag är vägen framåt. Mm. Och sen tror jag att de här grundläggande långsiktiga trenderna mot digitalisering, artificiell intelligens, automatisering, det fortsätter att pågå. Så det vill man också ha så att säga, en exponering till. Så man behöver vara, tror jag, mer noggrann när man väljer aktier. Mm. Och jag tror att den här typen av strategier som Peter och Staffan och Jakob diskuterar är rätta vägen framåt. Ja. För nu har vi hört dem berätta om marknaderna och jag tänker du är expert på ekonomi. Vad är din syn på världsekonomin? Jag tycker vi har anledning att vara rätt så optimistiska. Det fanns ju mycket oro när den här pandemin kom att vi skulle få en permanent höjning av arbetslösheten. Det har ju funnits en oro för att vi precis som efter 2008 skulle ha för hög skuldsättning och för låga investeringar. Men så har det ju inte riktigt blivit utan arbetslösheten har ju faktiskt kommit ner i USA rätt kraftigt. Den är tillbaka på 6%. I Europa så fick vi inte den stora uppgång som vi upplevt. Det här är väl första gången tror jag i modern tid där arbetslösheten faktiskt börjat minska under själva konjunkturnedgången. På investeringssidan ser det väldigt starkt ut. Tittar man på prognoserna för USA så ligger bedömningen att vi kommer att ha maskininvesteringar och IT-investeringar på höga tvåsiffriga tal, alltså 15, 16, 17% om man tittar på de olika. Och det bygger kapitalstock och det är ju radikalt annorlunda mot vad vi såg efter 8 och 9 där. Då låg investeringarna låga ett bra tag. I Europa så har vi också det här att vi ser öppningen. Det tror jag kommer gynna de medelhavsländerna för turismen kommer tillbaka. Men sen tror jag också att stark världshandel och stora investeringar gör att
att det tyska produktionsområdet, om vi så får kalla det, det vill säga de tysktalande länderna, Öst- och Centraleuropa och Norden, gynnas av att världshandeln går starkt. Och så tror jag också att Öst- och Centraleuropa har stöd i den här investeringsfonden som EU har satt upp. Framförallt för Polen, Tjeckien och Slovakien kommer det betyda en väldig boost. Så att i grund och botten har vi en rätt gynnsam makroekonomisk bakgrund. Just det. Och vi hörde ju förvaltarna prata om just oro för inflation och den faktiska inflationen i USA som ligger på 4,2%. Vad säger du om just det här området inflation? Ja, det var en oroande inflationssiffra som kom i USA. Det var den största uppgången av den underliggande inflationen sedan 1982. Mm. Samtidigt är det väldigt tydligt att det är begagnade bilar, flygbiljetter, hotellrum. Så att det är en väldigt tydlig öppningseffekt här att ekonomin kommer tillbaka och då har en del av bolagen valt att höja priserna. Och det vet vi att nästa vår så kommer vi inte avsluta pandemin igen, utan det har vi gjort. Så det är en väldigt tydlig engångseffekt. Det finns en del supply side effekter här. Vi ser att det har varit störningar i produktionskedjorna. Chipsproduktionen till exempel spelar ju roll för bilarna. Så jag tycker nog att det här är lite besvärligt därför att vi kommer nog ligga kvar med en inflation på mellan 4-5% in i nästa år. Mm. Skulle det tillkomma någon prisfaktor som till exempel att oljepriset går upp något eller att sommarkollektionen inte kan reas för att det visar sig att det verkligen blir vackert väder i sommar. Eller att tomatpriserna i september stiger lite när vi byter ut våra egna till importerade och så. Så då kan man nog tänka sig att de här tydliga engångseffekterna gör att inflationen blir lite högre under något år eller så framåt. Mm. Samtidigt har vi då mycket lediga resurser. Löneökningstakten har kommit upp något, men det gör också produktiviteten. Vi har ju fått 7 års teknologisk utveckling på 1 år. Mm. E-handelssektorn har vuxit mycket kraftigt och det betyder en hel del för produktiviteten. Hemarbete tror man också kan ha en rätt stor effekt på produktiviteten. Så man kan mycket väl tänka sig att vi får en produktivitet som äter lönerna och återställer vinsterna och där ger ett mer positivt scenario. Så du menar att hemarbete är positivt för produktiviteten eller att återgången till arbetsplatserna blir positivt? Nej, det är nog faktiskt så att amerikanska ekonomer tror att det kan höja produktiviteten med uppemot 2 procentenheter. Därför att det är en stor effekt som kommer av att vi inte reser till arbetet. Mm. Det blir då effektiv arbetstid istället. Sen framför allt för techsektorn, och den är ju stor i USA, där har man faktiskt sett att man har höjt produktiviteten hos medarbetarna under hemarbete. Mm. Så jag tycker det finns en sån potential, men det är klart att centralbankerna kommer vara lite oroliga om inflationen ligger kvar på 4%. Mm. Den här öppningseffekten som vi såg i USA på priserna, den såg vi inte i Israel och de har ju öppnat kanske mest av alla. Vi såg den inte heller i Storbritannien med de siffror vi fick här i veckan, så att det återstår att se, men vi är nog lite mer oroliga för inflationen den här veckan än vad vi var förra veckan. Mm. För det är så pass stor förändring med den här uppgången i USA. Så Anders, om man tittar framåt då, nu har vi pratat lite om hur det ser ut just nu. Vad tror du om världsekonomi om 1 år? Nej, jag tror den är stark. Vi har en öppning nu där coronan faller bort. Det tror jag kommer göra att vi alla känner en lättnad och börjar gå på restaurang och resa och så igen. När den här lättnaden kommer så tror jag sparandet går ner lite och då kan det driva konsumtionen även nästa år. Världshandeln har ju inte fått den här smällen som vi trodde kanske både Trump och corona skulle leda till. Den har ju återhämtat sig väldigt väl. Mm. Så att jag tycker nog att man ska vara optimistisk om både 21 och 22. Mm. Och så ska man ta lite höjd för att räntor och inflation kan gå upp något. Och då bör man ju helt enkelt ha en strategi där man ligger investerad i tillväxtsektorer. Men var noggrann med att tänka kring värderingarna så att man ligger på den lite bättre sidan. Och givet att det inte finns något alternativ och det är enorma summor pengar som ska in i marknaden så får man nog tro att det är aktier som är den bästa investeringen också framåt. Och gärna då med de här lite värdeorienterade strategierna som Peter, Staffan och Jakob jobbar så mycket med. Just det. För då skulle vi vilja avsluta härifrån. Våran Ryssland och Östeuropa fond är ju alltså upp mellan 15-20% i år och vi är faktiskt nummer 1 i världen när det gäller våran Rysslands fond.
Om vi tittar på våran Espiria-förvaltning så ligger vi även i topp där med en uppgång på 13,3%. Och det ska bli spännande att följa Staffan som har avkastat 21% i snitt årligen sedan han startade fonden 2017. Och det här får bli slutordet då för den här säsongens månadswebinarier. Vi kommer vara tillbaka om 2 veckor. Då kommer vi göra en sommaravslutning tillsammans med Magnus och Gradvall där vi kommer prata om framtiden, investeringar, pop och kultur. Och det här kommer bli den 2 juni kommer vi ha det här eventet och en inbjudan går ut i nästa vecka. Då vill jag tacka alla ni som har tittat här idag så ses vi till hösten. Tack.